436 med 32 och med 32b. 4s plus 9t är lika med 43. 3s plus 7t är lika med 26. Jag ska titta på a först. Om man adderar den här så det blir inte 0. Så jag måste se till att jag förlänger den så att det blir positiv eller negativ. Och den här också är positiv och negativ och samma siffra framför s. Så om jag multiplicerar den här med, vi får se, 3 till exempel. Och den här är med negativ 4 till exempel. Så kommer vi få, om jag förlänger den med 3 så kommer jag få 12s plus 27t. Jag förlänger det med 3 också. Är lika med, jag förlänger det med 3, 129. Och den andra ska vara 3s, negativ 12s också. Jag förlänger den med negativ 4. Och jag förlänger den med negativ 4 så blir det negativ 28. T. Och sen förlänger jag den med negativ 4 så har vi 24. 8, 104. Men det är negativ. Vi ska räkna en gång till. 24, 2 plus 8 plus 2 är 10. Och det här blir 0. Och negativ t har vi. Det är bara en mellan dem. Men det är negativ. Den här är större. Så har vi 5, 25. Det blir så. Positiv. Så har jag negativ där. Så dividerar jag negativ 1. Negativ 1. Så t är lika med negativ 25. Jag skriver lite utförligt där. Där har vi en antenna. Och sen har vi, ni får välja vad ni vill. Så jag väljer tvåan. Så jag skriver jag tvåan där att jag väljer den här. Då. Så är det 3s plus 7 multiplicerar med negativ 25 är lika med 26. Och då har vi 3s. Den ser ut som 5 nu. Aj, aj, aj. Minus nu då. Vad blir den här? 35, 14, 175 är lika med 26. Så 3s. Hur kan jag göra den att det ser inte ut som 5? Positiv 175 där. Positiv 175. Så får vi 3s. Jag kanske kan sätta den så att vi sätter in liten under. Så 3s. Är lika med. Ja, det kanske är bättre där. 1, 0, 201. Och dividera med 3. Dividera med 3 så får vi s är lika med. Vad blir det? 6. 67. 67. 20 dividera med 3. 18. Och är 6. Det blir 18. 2 kvar. 21 dividera med 3 är 7. Så har vi svaret där. För A. S är lika med negativ 25. Och T är lika med 67. Och jag ser lite med att min S ser ut som 5. Och min 5 ser ut som S. Men jag hoppas att ni hänger med ändå. Okej. Och B är vi nu. Ser ni att det är redan positiv och negativ så den ska jag skulle vilja eliminera eller ta bort därför att redan, eller gjort till 0. Därför det är redan motsatta tecken. Så jag multiplicerar bara med positiv 3. Så har jag 3x plus 2y är lika med 65. Och sen förlänger jag den här med 3. Så negativ 3x plus 15y är lika med 3.
Och den här blir 0. Så har vi, jag ska göra så här så att vi blandar inte ihop de bägge två. C använder jag på nästa sida. Har vi 17 i är lika med, vad blir det? 68. Går det att dividera det? Och jag hoppas det. Dividera med 17. 17 kan det vara 4. 4. 28. Ja, det kan vara 4. Nu har vi i. I är lika med 4. 68 dividerat med 17 gånger 4 är 28. 2 där 4 gånger 1 är 4 plus 2. Det blir 6. 68. Okej. Okay. Och då är vi klara med den. Och då tar vi vilken som vi ska ta. Skulle ha undvika negativ så använder jag ettan. Det är 3x plus 2 multiplicerar med i där är 4. Så 4 är lika med 65. Så har vi negativ 8 där. Därför att det här är positiv 8. Så negativ 8 där. Så har vi 3x är lika med. Vad blir den här? Vi får se. 57. 57, ja just det. Dividerar med 3. Dividerat med 3 där också. Så har vi x är lika med, den här är 1. Så har vi 2 där uppe, 27 är det 19. Så om vi skriver här nu för b har vi x är lika med 19 och y är lika med 4. Då har vi c kvar, bara c. Nu har jag negativ och positiv, så det är den som jag skulle eliminera direkt. Förlänger jag det här med 2 och förlänger jag den här med 3. Så träffas de. Så har man, förlänger vi 7a med 2, så 14a. Förlänger vi negativ 3b med 2, så negativ 6b. Förlänger vi 6 med 2 och det är 12. Förlänger vi 5a med 3 så blir det 15a. Förlänger vi 2 med 3 plus 6b. Förlänger vi 25 med 3 och det är 75. Alltså multiplicera in betyder det också. Så kanske jag använder ordet som ni använder bara på bråktal, men det är ungefär lika. Så har vi 29a. Åtminstone min A och 9 ser inte likadant ut. Har vi 7, 87. Dividerar med 29. 29 kan vara 3 då. A är lika med 3. Därför att om man dividerar med 3 är med 29, det blir 1. 29 gånger 3. 29 gånger 3. 27, 3 plus 3 gånger 2 är 6 plus 2. Okej, 3. Jag ska titta på min miniräknare också. Så att vi ljuger inte. 87 dividerat med 29. Ja, det var 3. Okej, när vi är klart med den. Då använder vi inte negativ som jag sa. Så jag vill inte använda negativ. Så använder jag 2 där. 2. Så har jag 5 multiplicerar med 5a, så alltså 3, plus 2b är lika med 25. Så har vi 15 där, så blir det negativ 15. Negativ 15, så har vi 2b är lika med 10. Dividerar vi med 2, dividerar vi med 2, så b är lika med 5. Ja, det ser 5 faktiskt. När vi är klara så har vi A är lika med 3 och B är lika med 5. Jag måste skriva 5 lite snyggare.